Hej! Ja, skyddsutrustning, det är en av alla nya och konstiga frågor som vi har fått hantera den här våren. Jag ska försöka sammanfatta lite grann vad vi har hållit på med den här våren. Vi har blivit väldigt bra på krishantering. Den här coronapandemin har ju verkligen tagit med sig massor med nya frågor för oss. Men vi har lärt oss massor och vi har också blivit väldigt bra på att samverka, både internt i kommunen och med andra externa aktörer i regionen. Men vi har hunnit med en del andra saker också. Vi hann inviga daglig verksamhets nya lokaler i Ekerö centrum, Insperia. Vi har intensifierat planeringen för några stora fastighetsprojekt. Bland annat så har vi upphandlat en entreprenör som heter Kobab för att bygga och projektera vårt nya badhus. Vi har också fattat beslut om att flytta Ekgårdens verksamhet till ett helt nytt särskilt boende för äldre som ska byggas på Tranholmen. Då passar vi på att ersätta eller omvandla Ekgården till trygghetsbostäder för äldre. Vi har fattat beslut om att Ekebyhovskolan ska flytta till också en helt ny skola som ska byggas på Bryggavägen. Och då kommer vi att sälja den fastigheten till företaget Nystad som kommer att bygga två nya skollokaler för Engelska skolan och för Birkaskolan. Vi har beslutat om en ungdomssatsning i sommar som innebär att vi anställt ett gäng unga vuxna som ska finnas på våra fritidsgårdar, ordna aktiviteter och vara ute i de miljöer där våra ungdomar rör sig på kvällar och helger. Vi har också anställt ett antal, faktiskt 120 stycken skolungdomar i våra egna verksamheter som sommarjobbare. Som ni säkert hört och sett de senaste månaderna så har kommunen haft en utmaning med hur vi ska få bra kvalitet och en budget i balans på Munsö och Sundby skola. Barn- och utbildningsnämnden fattade beslut om att F till 2 kommer att fortsätta på Munsö skola och årskurs 3 till 6 kommer att flytta till Sundby skola. Avslutningsvis vill jag rikta ett stort och varmt tack till alla medarbetare som verkligen har kämpat under den här våren. Särskilt stort tack till er som har jobbat inom vård och omsorg. Jag vill också säga ett stort tack till alla medborgare som har räckt upp handen och anmält sig som frivilliga och hjälpt till på alla tänkbara sätt under den här krisen. Sist men inte minst vill jag önska er alla en riktigt varm och skön sommar. Ni får väldigt gärna passa på att hemestra här på Mälaröarna och gynna alla fina företag och anläggningar som vi har här i kommunen. Trevlig sommar!